Välkomna tillbaka till min kanal om ni är folk. Jag sitter här och väntar på ett läkarsamtal. Läkaren skulle ha ringt för ett ganska bra tag sedan. Men jag tänker att jag väntar 45 minuter. Gör jag det. Sen så tänker jag att jag ringer till vårdcentralen och frågar. För det verkar ju som att de har glömt bort mig. Igen. Ovanligt att det händer mig. Och vi bara får det gjort för att jag tänkte att jag skulle köra och handla. Veckohandla. För det är ganska skönt att få det gjort tidigare under dagen. För att det är inte lika mycket folk på Maxi. Läkaren ringde långt om länge. Jag hann till och med ringa till vårdcentralen. För att jag skulle ringa och höra om det blev någonting eller om de behövde boka ny tid. Så han till och med ringa dit om det, men där var ju också jättelång kö. Och jag valde att sätta mig i så att de skulle ringa upp mig senare. Och så typ en kvart efter det så ringde läkaren. Alltså det som är så störigt när man så här. Alltså när man är på, alltså när man skickas runt på olika ställen och allting liksom inte hör ihop med varandra. Det är ju att den ena läkaren man pratar med på det stället har ju ingen aning om vad den andra läkaren har ju pratat om innan. Eller vad den vet eller någonting. Hon jag pratar med nu verkar ju bara kolla på saker från när jag har varit på vårdcentralen innan. Men det har ju hänt jättemycket grejer mellan att jag har varit på vårdcentralen där tills jag har varit på andra ställen. Så hon bara, ja, senast du träffade en läkare här. Hon bara, men alltså det var typ 2 år sedan. Alltså, det är inte så relevant längre. Och sen hon, läkaren som jag har pratat med på psykiatrin, sa att mina levervärden kunde bero på att jag har en infektion i kroppen. Och det har jag. Alltså jag har blivit förkyld igen. Och liksom jag är förkyld, alltså om det är 12 månader på ett år så är jag förkyld 11 månader. Sammanlagt är jag nog frisk en månad per år. Och så har det varit de senaste typ 5-6 åren. Så liksom så här, det är svårt för mig att komma in och ta ett prov när jag är frisk. För att jag är aldrig frisk. Men nu sa den här läkaren att nej, det är en infektion, ska inte påverka levervärdena liksom. Så man bara, jaha, nu säger ni 2 olika grejer. Alltså, det är så frustrerande när man så här, folk säger olika, de har inte riktigt koll på vad de andra gör. Och ja, hon sa bara, ja, du får ta ett nytt blodprov igen om en månad. Och jag frågade ju, finns det inget annat, någon annan undersökning man kan göra? För jag sa ju det att jag vill ju påbörja min medicinering och det kan jag ju inte göra för en så här. Ja, och det visste inte hon heller. Hon bara, men varför kan du inte påbörja medicinering? Så sa jag ju bara att de har ju sagt att jag inte kan påbörja det eftersom medicinering kan påverka levern och då vill de ha det, veta vad det är och ha det under kontroll innan jag börjar. Hon skulle skicka en remiss i alla fall för att göra ultraljud. Men hon sa att köerna var långa. Såklart. Och sen så ville hon att jag i så fall kanske skulle komma till vårdcentralen på ett läkarbesök hos henne. Hon hade inte tid för oss om typ 2 månader. Så då behöver vi vänta på det också. Och sen så ska jag boka ett till blodprov bara för att kolla om en månad. Så ja. Så just nu känner jag mig bara så jävla nöjd med mitt beslut med att jag tog studieuppehållet. För att jag vet inte hur lång tid det här kommer ta. Alltså det här kan ju ta hur lång tid som helst. Det kan ju ta flera månader om de, att ens ta reda på vad som skulle vara fel. Om de ens hittar ett fel, det behöver de inte ens göra. Så tunga. Och jag är ju så envis. Så jag vill inte gå flera gånger. Så jag tog allting på en gång. Så jag bara möter. Så jag kan inte riktigt så här visa vad jag köpte. Jag måste sätta in det i kylskåpet. Men det är ganska mycket så här bakgrejer. För jag ska ju baka potatis. Lite frukt, grönsaker. Lite frysta grejer. Typ frysta grönsaker och sånt här. Jag tror att jag glömde skanna denna. Så jag snudde nog den. Förlåt, Ica Maxi.
Jag var faktiskt in om Lidl för att jag skulle hitta fotkräm, men jag hittade ingen fotkräm. Men tryfflar, de är så sjukt goda. Sen en annan julgrej som de också har, såna här mandlar. Sen så köpte jag halvtvån för att det var billigt. Jag köpte två stycken body lotions som jag har. Sen så köpte jag den här handkrämen. Sen så köpte jag tre såna här. Det här är precis samma sak som en annan produkt som jag har. Jag ska visa den sen. Men den kostar över 100 spänn. De här kostade 18 kronor. De låg en sån här nedsatt låda. Och det här använder jag på mina läppar. Jag har den andra som jag har använt i några år. Här inne. Den här. Dr. Lip. Precis samma produkt. Jag har suttit vid datorn en stund och spelat Sims bara för att eftersom Sebbe sitter och jobbar och sånt vill jag liksom inte störa honom och sånt. Men jag behöver städa lite. Bara lite snabbt dammsuga av och sånt här och städa lite på toaletterna. Åh, jag börjar känna mig lite dålig faktiskt. Jag tror nog att typ imorgon kommer jag nog vara jätteförkyld. Jag känner det på mig. Det börjar bryta ut. Starting to clean. Detta är faktiskt min sista vlogg på den här kanalen för det här året. Om ni vill se lite mer material och sånt så följ mig på Instagram, på TikTok. Jag kommer lägga upp lite saker där. Men jag tänkte att nu under julen och över nyår, det är inte så kul att se på såna saker liksom i efterhand. Så jag tänker att det är lika bra att jag bara pausar lite och så kommer jag tillbaks nästa år med vloggar igen. Jag kommer lägga upp mer information med lite datum och sånt här på min community-sida här på YouTube. Så om ni vill liksom så här veta exakt datum när det kommer komma en ny vlogg och sånt så kommer jag skriva det där. Men jag hoppas att ni kommer ha en trevlig jul oavsett om ni kommer fira eller vad ni kommer syssla med och att ni har ett trevligt nyår. Jag och Sebbe och katterna ska fira jul hos mina föräldrar så vi ska åka dit den 23. Och sen åker vi hem på julafton och den 25 så ska vi fira här med Sebbes familj och sen så ska även några vänner komma hit och vi ska ut.
den 25 också. Så det tror jag ska bli jättekul. Och sen på nyår så har vi inte så här direkt planerat in någonting vi ska göra. Det brukar vara så att det är jag, Sebbe och Sebbes mamma. Och så ska vi typ äta något gott. Ni får jättegärna skriva i kommentarerna vad era planer är. Om ni har någon speciell tradition över julen och nyåret som ni brukar göra. Eller om ni inte ska göra någonting alls. För man behöver inte fira om man inte vill. Åh, min näsa börjar bli jättetäpp nu. Och rinner jättemycket. Och jag tänkte också flika in det att jag har tänkt att jag ska fortsätta med mina dagliga vloggar nästa år också. Jag tror det kommer bli så att ni kommer få en vlogg varannan dag. Och så får vi se hur länge det är kul att titta på. Men det är min plan, så det kommer fortsätta att komma många, många vloggar även nästa år. Nu köpte jag en julklapp precis till Sebbe. Den här TikToken såg jag, och den parfymen har Sebbe velat ha aslänge. Så jag köpte den där billiga varianten, för jag tänkte köpa den dyra varenda gång de har haft så här erbjudande på parfym på Kicks. Men det gäller aldrig på Dior. Så nu köpte jag den billigare till honom. Jag fick ett sånt sug på att jag ville fixa mina ögonbryn. Jag känner mig också så himla seg och trött. Så det är ganska skönt att bara så här ta sminket. Jag tänkte att jag skulle duscha. Har det gjort? Alltså klockan är bara 5:30. Men ändå. Så att det är gjort, och så behöver jag inte tänka på det senare. Jag har hunnit testa handkrämen som jag köpte. Och den tyckte jag ändå kändes bra. Den är ganska tjock. Och det föredrar jag. Okej, jag såg en TikTok på någon som hade tunna ögonbryn. Och jag blev inspirerad. Så jag tänkte, låt oss testa en ny ögonbrynsform. Jag har faktiskt hittat ett ställe här i Helsingborg som gör ögonbrynslaser. När jag har råd med det så ska jag göra det. För jag tror nog bara, alltså det är inte så mycket kvar av tatueringen nu. Så jag tror nog att om jag gör det en gång så kommer det nog vara borta liksom. Smala ögonbryn kan vara väldigt snyggt på vissa personer. Men jag tycker det är väldigt svårt att se sånt på sig själv. Ögonbrynen ser liksom lite ljusare ut. Och jag tycker typ det är snyggt. Alltså om jag inte hade haft min ögonbrynstatuering så hade jag typ alltså så här velat färga mina ögonbryn lite ljusare. Mitt hår. Så att håret mörkare än ögonbrynen. Jag tycker det är ganska snyggt, för att ibland kan jag tycka att så här ögonbrynen tar över ansiktet alldeles för mycket. Ser inte typ min näsa smalare ut när jag har tunnare ögonbryn? Det känns som det. Typ så här att den här biten blir typ mer så här definierad. Alltså jag tror det här är, vad blir det? Det är mer än en månad nu. Jag har hostat. Rent spontant så känns det typ som att jag har fuckat upp mina lungor. Då var jag färdig med detta. Så nu så ska vi ta och äta lite mat. Innan det ska jag bara visa er de här. Alltså det här är typ bästa läppglanset. Gud, det är så hårt. Kom ut. Det är liksom väldigt så här hårt, eller inte hårt, men tjockt. Och det liksom, det ligger som en perfekt hinna på läpparna. Kolla så glansiga läpparna blir. Bröstvårdskräm. Så om ni är på Lidl, kolla i så här rabattlådan och se om ni kanske också kan hitta den där billigare. Och även fast den inte är på extra pris så är den ändå liksom relativt billig och kan vara värd att testa. För kolla. Och det här, alltså det sitter kvar så länge också. Sen har vi väl ner passionsfrukterna typ 4 gånger nu. Får lägga dem där.
Hon tyckte de var jätteroliga att leka med. Ja, jag tog dem, Emma. Ja. Hej. Vad trött du ser ut. Jo. Jag kollar så trött du ser ut. Har du precis vaknat? Ska du komma här? Kom här. Detta är Sirius favoritplats att ligga på. Eller hur? Hon älskar att ligga så här. Särskilt på typ natten när man sover så väcker hon en och vill ligga här. Då kommer hon och typ slickar en i ansiktet tills man vaknar och så lägger hon sig så här och så måste man klappa henne. Hon älskar också att ligga så här på morgonen. Hon tycker inte om mig så jättemycket nu för att en sån med Siri, alltså hon hatar när jag nyser och hustar. Alltså blickarna som hon ger mig. Om blickar hade kunnat döda. Säger jag bara. Hon tycker inte om det. Så hon blir ganska irriterad på mig så fort jag hostar och sånt här. Eller hur? Ja. Hej Finis. Hej. Du är så söt. Jo. Jag fryser så himla mycket. Jag väntar bara på att Sebbe ska, jag tror han kollar på fotboll. Att han ska kolla färdigt på det. Så ska vi titta på Wednesday. Alltså om ni inte har sett den serien, kolla på den för att den är skitbra. Jag tycker typ ändå om att se på serien med Sebbe för att han är, alltså han tycker inte om att binge-watcha serier. Vilket jag gör, alltså om jag tycker någonting är bra så vill jag bara se det direkt. Och alltså ser hela säsongen på en och samma gång. Jag tycker inte om att dra ut på det. Men han tycker inte om att göra så. Så om jag hade tittat på det själv hade jag ju varit färdig med hela säsongen för länge sedan. Men ja, det var faktiskt för allt för den här vloggen. Tack så jättemycket för att ni har tittat på mina vloggar det här året. Och tack för alla fina kommentarer. Ni alla får ha en jättebra jul och jättebra nyår. Så ses vi nästa år. 2023. Hur sjukt. Hej då.